då. Vi har skärm och blink. Nu ska vi fortsätta. Och vi har Lena här nu. Hej. Inte bara Viktor. Jag får inte snort en del av guldbro. Det är faktiskt den här grejen som är konsten. Är det här konsten? Jag tror faktiskt det. Okej. Den är väldigt snygga. Ingen reklam. Nästan ingen reklam. Det är bra. Mm. Den där krången är större än den här. Liksom jag vet. Jag tror den här är en äldre perrong. Och det där är lite nyare. Eller så är det tvärtom. Förut innan Skarpnäcklinjen var det bara en perrong. Okay. Man bara la till. Taket på den där perrongen så kom det liksom ett hål i mitten. Varför står det fyra där? Jag vet inte. Så det var inte så mycket. Vad måste ni rata du för flytta? 6 av 10. 6 av 10? Jag säger 4 av 10. 4? Det är typ en 3 av 10. Det är lite reklam. Jag har inte varit i sängarna förut så jag har ingenting att skriva. Men Ska vi se Japan här om vi brings det på här nere. Ska vi vara här då? Ja. Det är där vi är nu. Golvet kanske. Man kommer ihåg. Jag tror den där utgången är lite annorlunda ju. Så. Den har lite intressant gång ändå. Ja, det är en färgad kake där borta. Så jag antar att det är någon lagt också. Den här uppgången känns rätt ny. Jaha, det är den här. Det är nice. Perfekt för kolla på tåg där. Vi har nyss i Ulrikehamnsvägen och nu ska vi till Finnmalmgränsvägen. Ska inte... Det här är väl också en grej. Kollade vi på den här vita mönstren här? Ja, det är typ väldigt... På vissa platser är det så här och på andra platser är det schackmönster. Ja. Det gör det lätt att känna igen Hammarbyhöjden, tycker jag. Så. Här är det lite rött. Här är en äldre, tror jag, från... när den öppnar. Jag kommer inte exakt ihåg när den här linjen kom, men där är nog den äldre. Ja, den är väldigt äldre. Men här var det var nice och mysigt här. Det var ganska nice här. Ja. Ganska skönt. Jag ser 3 minuter för Skarpnäck. Victor, vad ratade du Hammarbyhöjden? 5. Knappt var det klart. 5. Jag ser när utgången var 6 här, den här var 5 alltså. 5,5. Dit ska vi. Va? Wow. Alltså, kan du hjälpa mig att putta ner Victor på spåret? Alltså, jag orkar. Jag är bättre. Är du bättre än Victor? Ja.
Viktor. Kolla vad bra jag är. Men man ska stå på sidan om dörren. Så, fy på er. Gud, ska ta med den här korken ut. Första intryck. Lite tråkig sida som vi hamnar på. Jag tror vi går hitåt. Ja. Eller där var det? Väl en... Det var ett hål. Jag vet inte vad konst... Jo, här borta är konsten faktiskt. Det är ingen björkhage. Det här blir en trea för mig. Den enda konstiga i salen. Tycker du det är dock... Jag gör en del. Alltså Victor, jag... Höja här nu. Du ser inte ens det. Låt som ett. Ja, men du ser inte det, så det är inga bevis. Nej. Det är bara illusion. Det var en illusion. Nej, så vi får en rulltrappa i alla fall när vi ska upp igen. Det hade inte band... Det hade inte... Jag sänker mitt syn. Två. Åh, hela. Alltså. Det ska väl vara något. Det ska väl vara tidstabellen. Nej, den är där. Vad ska vara? Det här? Va? Ska. Jag är trea. Trea. Ja, jag vet hur en trea. Trea. Vad ger du den, Victor? Tvåa. Hon hade stannat just då liksom. Då hade den fått en etta. Men nej, trea. Trea. Den är ganska tråkig, så jag ger den också. Jag ger en två också. Ja. Den enda anledningen för att jag inte ger en etta är för att jag knappt har någon reklam. Här är en tredje variant av en knapp. På tåget. Så. Då ska vi bara åka iväg till Kjöntorp. Nu vet vi att vi kör tåg i alla fall. Vi kör tåg. Ja, vi går typ från A till Z. De börjar här och sen slutar de borta i någon biljetthall på andra sidan där borta. Perrongen är jävligt kurvad, det är lite coolt. Varför ligger några lampor där? Ja! Det här, jag missade det nästan. Bra att vara konst istället för reklam. Ja, inte jättemycket så. Jag bara tappade lite på de här ljusbra felarna som är så gammal taket. Ja, men det är sista. Ja, jag sa att den där borta var konst. Victor! Jag tror den där lyser när det är mörkt lite också. Ja, det är utgången. Nej, jag går in i utgången och ut i ingången. Mega bokstav här. Det är lite råbetongluckor. Vad har han gjort det? Ja. Vet du vad det här påminner mig om? Bandhagen. Många som är av stationen är den här, de här ljusbra fel. Ja, det var inte ganska, det har björkhagen också varit då. Så, men vad ratar ni i stationen? Jag har ju en björkhagen, så jag ger en femma. Viktor, vad ger du då? Jag tycker att typ, konst är så gammal, de sätter mig inte ut. Så jag ser att den är trea. Alltså, jag tycker konsten är tråkig, men den ändå är lite intressant.
Han tagit sin tid i alfabet. Jag ger den en 3. Eller en 4 ger jag. Det skulle vara kul, den var stående på taket där borta. Jaha, då åker mot Skarpnäck, jag hade. På riktigt, då åker den dit. Nu har vi bara 2 stationer kvar. Kikus. Nu åker vi i tunnlarna snart. Nej! Nu åker vi riktigt tunnelbana igen. Ja, låg det där utanför. Varför? Liksom, slänger de bara det dit. Vem tog ut de här träd och såna här krukor? Vem tog ut de här blommorna? Och skulle ligga inomhus om vi öppnade manuellt. Det är bagarmossen din favorit, eller? Jag tror inte det är min favorit, men jag tycker den är cool. Ja, alltså jag tycker den är cool. Gillar det här. Ja. Det är bättre än jag trodde, men... Lite tro... Kanske kunde ha haft... Jag tror att det var fast stensaker som i Skarpnäck och i framtiden i Barkarby. Nej, Nacka. Nej, Barkarby. Jag gillar inte de här. Är de här lite konstiga? Och sen, där borta är ingenting, liksom. Ja, vi går och kollar hur det ser ut om det är eller ute i uppgången, så det här är ingenting typ. Det är 8 minuter så. Och jag åker runt. Det är lampor, de har liksom olika lampor, de här sakerna har olika färger. Det här är ganska fin, sa hon. Var ska du? Jag vill inte se en skarpning. Nej, okej. Jaha. Jag måste ner hiss här. Jag ska stå och hitta uppe. Ja. Jag gillar att det är så här ändå. Gammal den här ser ut. Alltså. Kan du bedöma stationen nu eller? 8. Vad tycker du, Viktor? 5. Har ingen reklam typ. Det är bra. Vet du vad? Jag ger också den 5. Det är 5 material här. Sista station. Hittar du någon reklam, Viktor? Jag tycker vi borde göra cool transition in till Skarpnäck. Så kolla liksom. Nu ska vi se en tutorial. Så basically, vi har det här. Mobilen lite. Okej, förlåt. Så här.
Stå i halvvattenrum. Jaha, ska vara ut nu eller? Då har nu vi skarpnäck här. Skarpnäck är ganska snygg. Den påminner lite om Solna centrum med det där röda. Mm. Men den är mer öppen. Och de här stenbänkarna är fan coola. Jag sa ju det. De här stenbänkarna borde fördes på Bagarmossen. Då skulle Bagarmossen varit kvar som fan. Jag ska improva Bagarmossen. SL nu. Flytta de här till Bagarmossen. Och sen i taket, lägg liksom några linjer med lite mörkare gråa färger. Och då, liksom, då skulle Bagarmossen vara perfekt. Dessutom, han vill också att det ser ut som hela Pride flagg. Det där, då ska jag kolla här då. Här borta var en planerad uppgång till det. Ja, så man kan se där rulltrappor skulle installeras. Och ja, sånt. Jag tror över kan man se så här ställen där det var planerat. Hisschakten skulle komma upp. Ja. Man kan se sånt överifrån. Nej, wow! Så alla dörrar är larmade förutom den där. Ja, det tar slut. Mm, men då ska vi gå till utgången då. Ska vi ta rulltrappan här. Jag älskar när man åker automatiska trappor. Så. Men... orka se er, liksom era stationer här nere är fin, men orka åka upp hela vägen. Ja, så vad har betyg? Lång rulltrappa. Ja, betyg då. Ja, vad betygsätter stationen? Alltså jag måste erkänna, den är nog bättre än Bagarmossen. Så jag ger den en 9. Okej, okay, vad ger du Viktor? 7,5. 7,5? Ja. Och då ger jag den en 6.